calcio, di calcio italiano. Hej och välkomna till Calcio TV. Idag har jag med mig min kära gäst Marcus Birro. Och vi tänker snacka upp Romas höstsäsong. Välkommen! Tack så mycket! Det är roligt att vi ska snacka upp den och inte snacka ner den. Nej, man ska alltid snacka upp saker. Ja, det är viktigt. Tack så mycket! Lite kort om ditt projekt, om ska säga så. Din rörelse Calcio Amore. Ja, ja, det är både ett projekt och en rörelse. Det var menat att bli en podd enbart när vi startade den i höstas. Jag bytte, hade en podd som jag hade och som vi la ner, och så startade vi Calcio Amore som podd. Men den blev ju mer en rörelse, som du är inne på, en ganska stor Facebook-sida, grupp där som växer ganska stadigt. Och sen även ett Twitterkonto då, där en kille som heter Patrik Leander lägger upp väldigt mycket nyheter med fantastisk grafik till. Och sen har vi ju duktiga krönikörer också. De är William, Fredrik och Erik heter de, som skriver lite Parma, lite Juventus, lite Inter, lite Milan och lite sånt där. Ja. Och sen så försöker vi langa ut några poddavsnitt med ganska oregelbundna mellanrum. Det är ju som du vet och som alla vet i den här världen när det gäller den italienska, det är väldigt ideellt, väldigt gratis, så att vi gör ju månadstid och så, men det är passionen som driver oss. Ja, exakt. Vi älskar, det går ju inte att sluta göra det för att man tjänar pengar liksom. Så att det är bara att göra det tills man stupar, helt enkelt. Men ja. Det är roligt. Ja, det är roligt. Jag själv lyssnar frekvent så, och det är skönt att vi hade kommit ut ett avsnitt nu. Det var väl en december och ett litet uppehåll nu. Ja, det var uppehåll, för vi bytte där. Vi hade ju lite producenter som hette Oddsbarn och så, och de slutade, så att vi funderade på om vi skulle fortsätta uttaget. Men vi ångar på ett tag till, så länge det är liksom, ja, så länge det är roligt och det är roligt, så att vi kör ett tag till. Ja, men jag tänkte vi snacka Roma såklart. Och jag tänkte börja direkt med att just att vi ligger på sjätte placering i nuläget. Och tycker du att det är en okej placering för just Roma? Egentligen inte. Samtidigt som alltså ambitionerna, man såg på vad vi hade tappat för spelare när vi gick in i säsongen. Och så fick man nog vara ganska grappastin eller euforisk om man skulle tro någonting annat än där egentligen. Ja. Samtidigt så är det är lätt att man blir smittad av Romas självbild, som att vi ska vara bland de två, tre bästa i varje säsong för att vi är så jävla snyggast och bäst då och sådär. Så att man blir besviken fast man innerst inne vet att man inte borde bli besviken. Det är lite min känsla. Vad tänker du? Nej, men jag är inne på samma spår. Liksom just sjätte placering känns lite vad ska man säga, underkant för just Roma, tycker jag. Men sen är det så alltså, vissa tycker det är okej, som jag läst och tagit till mig, att hon, ja, men nu har det varit så här sportsligt att vi inte varit just riktigt där i vissa matcher, som har tappat sådana här, de här tråkiga poängen eller så här kryssmatcherna. Men det är även, alltså just till att Roma ändå identifierar sig att vi ska ligga topp tre, som vi har gjort de senaste 4 åren, om vi säger så. Mm. Och att just en sjätte placering under nu höstsäsongen, det är väl alltså inte okej, fast det känns väl lite okej ändå om man ser ifrån, som säger, alltså spelarna som har lämnat i somras och vad som har kommit in bland annat. Ja, men så är det ju. Sen kan jag tycka att klubben delvis kan vara lite dåliga på att berätta vad det är för planer man har, hur de nya resorna som man startar ser ut. Det man hör därifrån, det är oftast väldigt mycket att vi ska bli störst, bäst och vackrast igen. Och det var mycket snack efter Champions League förra året också, att ja, De Rossi var ute och alla sa liksom, nu gäller det att hålla det här, vi kan inte bara gå en gång var 30 år till semifinal i CL, utan vi måste gå längre ofta och vi ska bli en stor klubb nu igen. Och så att de är ganska snabba själva på att bygga upp de här bilderna av att fan, vi spelar ingen roll om vi förlorar väldigt bra spelare och köper in många unga, vi är bäst direkt ändå. Så där tror jag att klubben har en läxa att göra också. Ja, men jag håller med dig, så sen känns det som man har läst eller känns, och sen man har tagit till sig också liksom, man läser ju från massa håll vad folk tycker, ditt och datt och rykten, och att folk har sagt att det ska hända så här. Men just att Palotta är där för att kunna liksom fördriva projektet och kunna gå plus minus noll, i alla fall försöka, till den nya arenan och vad ska man säga, sportfältet, idrottsanläggningen, allt ska vara klart. Ja. Och sedan ska man satsa, men det är så att man liksom, man kan ju inte skylla på det varje år, att nej, men vi ser långsiktigt, och sen efter varje år så ser det lite sämre ut, att vi säljer våra bästa spelare, köper in alltså bra spelare ändå, men liksom att man säljer de bästa och högst profilaktiga spelarna
Och de har ju tröttnat lite på nu. Precis, då får man lite grann bestämma vilken typ av identitet man vill ha som klubb. Vilken klubb man vill vara, vilken klubb man vill liksom är och så. Det tycker jag de har varit dåliga på att kommunicera. Så att, och sen är det också med en del av de nyförvärven som jag hade lite tidigare. Men som Chico och några andra då, som behöver psykologhjälp numera för att hitta målet igen. Och så har ju även tidigare värvningar misslyckats. Och Djecko har ju sina 4 månaders perioder plötsligt i rad där han inte gör någonting. Och det har också varit skottad och sådär. Så det har ju varit stökigt så här på många sätt liksom. Men ja, sådär känns det väl. För att sammanfatta det. Ja, men jag håller med liksom. Det är just att klubben får säga vart de ska någonstans, om vi säger så. Det, man kan ju inte gå runt och som yra hund så bara, men hur ska klubben ta sig vidare från det här? Hur ska Roma se ut om 5-10 år? Men det känns som att Palotta inte gått ut och sagt bara, nej men det är inte okej att vi ligger på en sjätte placering. Vi ska satsa mot Scudetton varje år. Det känns inte som att man har varit riktigt klar på sak att den här sommaren nu satsar vi och sen köper in. Jag behåller våra bästa profilsäkra spelare och sen köper in alltså betydligt bättre spelare än vad vi har gjort. Och då tänker jag just att som är färdiga spelare än till exempel Kluivert som kom in i somras. Alltså han har ju ändå varit på utvecklingskurva bland annat. Men liksom sälja Nangolan, försöka in Kristante som är, alltså Kristante har varit riktigt bra, men just att han är utvecklingsbar och så. Men det var liksom så här, Nangolan visste man ju vad han fick på ett ungefär. Att han har ju sin peak nu, alltså just ålder och prestationsmässigt. Och Kristante kunde ju ibland då ge en aning, men nu... Men just nu är hans form egentligen nästan spikrock uppåt i mina ögon. Ja, han har varit en av de bästa den sista tiden. Ihop med Robin Olsson har faktiskt varit väldigt bra i enstaka matcher också. Men om man tar det tillbaka lite också, sätter det ett skönt historiskt perspektiv något. Vi bodde i Rom under några månader 2011 när amerikanerna köpte dem. Ja. Och då var det lite snack om framförhållning och några år framåt. Arenan så skulle naturligtvis, den skulle stå klar nu ungefär. Men det fanns en del projekt, en del planer, en del tankar och sådär. Framförallt så fanns det pengar som man sa att ha då. Och de, jag vet inte riktigt, kanske du har bättre koll på, men vad har man gjort med de pengarna? Har man använt dem? Eller har man använt dem fel, köpt in fel typ av spelare? Eller vad har de tagit vägen, alla de amerikanska dollarna? Ja, jag själv, alltså inte jättebra på det, man synligt rapporter som jag hört och läst, det är ju att de har ju tagit och betalt av en del av den skulden som vi hade så sett och sånt, men ändå att vi är fortfarande skuldbelagda, måste jag säga, att vi har ändå inte gått plus och försvunnit helt och hållet. Så men känns även det att Palotta känns inte alls kunna liksom kommunicera ut allt, så här ligger det till, så här ska vi göra. Alltså just med de ekonomiska aspekterna också. Men kan det vara för att han inte är på plats tillräckligt mycket? Ja, att han sitter i andra delen av världen liksom. Jag tror det är en väldigt stor faktor till att det ser ut som det gör egentligen. Och jag vet inte om det är en bekvämlighetssak för honom att inte att vara i Rom, alltså inte ens kunna bo där 1-2-3 månader om vi säger så, och kunna andas in och vara på plats verkligen och se och sen jobba därifrån, att han sitter i USA och vet inte vad han egentligen gör där borta. När man tänker supportarna på plats där och så, vilken typ av protest är det de, vad är de argast på liksom, om de nu är arga, vart är det de söker liksom, ha sin felsökning inriktning på? Är det på tränarsidan, är det på Palotta mycket, eller är det liksom på att spelarna inte gör sitt jobb, eller var någonstans är de på felsökningen? Jag tycker så, det jag sett och så hört, det är väl mest att det är Palotta som ska lämna, att han anstränger sig inte tillräckligt. Om man nu äger en klubb, då ska man ju visa, som vi säger, Ferrero i Sampdoria liksom, fan. Och där på matcherna skrika, skälla på domarna, alltså uppifrån allt sådär. Man ska verkligen visa att jag äger den här klubben, jag älskar den här klubben, så att säga, jag led. Men Palotta har ju inte visat någonting förutom när han hoppade i fontänen och badade och sånt där. Och fick böta. Det var ju liksom bara, därför, då fick han ju i mina ögon mer respekt. Att han alltså så här, kunde fira så vilt som han gjorde, och så han badade och fick böter och sket hit och liksom. Men det känns ju som att det är det enda han har gjort de här åren han har ägt klubben. Och tror supporterna har egentligen tröttnat på liksom hans sätt att, alltså, ja, hans sätt att styra klubben eller försöka. Ja, att han är lite med för kalla fingrar i allting liksom. Han är lite så här på avstånd och lite för liksom distanserad och inte tillräckligt mycket hjärta i det. Det är väl en känsla kanske man kan, det tycker vi kanske fans om de flesta i och för sig, men som du säger, om man jämför sig med Sampdoria och deras ägare, så blir det ganska tydligt att det är lite om svalare på Roma-sidan och så. Vad har varit bra då? Jag har ju gnällt en kvart, men vad har varit Champions League? Champions League, riktigt bra faktiskt.
Jag tycker när man såg gruppen, alltså man kände att Roma ska gå vidare ändå. Ja. Med Victoria Plisen, Moskva och Real Madrid, då tänkte man att vi blir tvåa. Och nu blir vi tvåa. Jag är nöjd, och nu ställs vi mot Porto. Det är ändå så att vi har en 50-50 chans. Allt beror ju på hur vilken form vi kommer till just den matchen i. Men hur mycket vi hinner få ordning fram till dess. Ja, men jag tror inte att vi kommer kunna toppa fjolårets Champions League så, men hoppas ändå att Roma skulle kunna vara ett sånt här Champions League-lag nu framöver, att vi presterar i Champions League, att vi kan ta oss ur gruppen och sen liksom kunna vad ska man säga, visa sig på den stora planen, om vi säger så. Att kontinuerligt, alltså vara ute i Champions League, spela alltså just vidare Champions League nu tycker jag är superviktigt för klubben. Och även om vi vinner över Porto nu, så är det ju ännu steg liksom närmare samma bedrift som fjolåret. Men ja, jag ser det liksom som en 50-50 just mot Porto, att allt beror ju på hur dagsformen ser ut. Men det där är intressant som du säger. Det handlar ju inte bara om att man ska bli ett Champions League-lag som lyckas, utan det handlar ju väldigt mycket om också att man ska vara ett lag som lyckas där och sen så småningom kan lyckas i ligan också. För det blir ju ett otroligt mycket stort sån reklamfönster för spelare. Jag kommer ihåg bara såna små löjliga grejer som när de gick då till semifinal där, hur de började sälja liksom plötsligt. Man är på Hötorget i Stockholm där, man har massa matchtröjor och alla stora lag plötsligt började hänga Roma-tröjor där med olika namn på också, köpa liksom de där små grejerna till att pengarna kommer in. Det är roligare att gå dit. Och så där, så då får man börja bygga på det. Nu lyckades man inte med det inför den här säsongen, trots att det gick bra i Champions League förra. Man tappade många viktiga spelare och fick kanske inte in så många. Så det är återigen möjligt att kritisera hur man har värvat med tanke på förutsättningarna. Men det är som du säger, fan, skulle man kunna gå ett steg till efter Porto och kanske liksom till ytterligare ett, då är man ju med igen på de stora. Och då finns det ju möjligheter att få riktigt stora namn till nästa säsong. Ja, och så tänker jag just med tränarfronten. Det är Francesco out. Ska han lämna eller inte? Vad tycker du? Det är svårt. Du sa ju det till mig när vi skulle göra det här, att jag skulle tänka på den här frågan lite, skickade du innan. Jag har gjort det, det är fram och tillbaka. Jag gillar ju honom. Jag har stor respekt för honom. Jag tycker han är fantastisk. Verkar vara en otroligt bra människa. En otroligt duktig fotbollstränare. Han gjorde Sassuolo och nu kommer han tillbaka i sitt hjärta. Ska alla veta att det är liksom en Roma-kille, allt det där. Så det är, alltså ska man göra så med folk så måste man ju ha... Det är ju den första tanken, den aggressiva trycka på enterknappen 2015-känslan. Du vet, man bara blir av med en grej och sen så, fan vad skönt. Men det gäller ju att få in någonting annat då. Det andra måste ju vara bättre. Och frågan är om man kan tänka nästa steg innan man blir allt färgat. Okej, vad vi ska ta bort i Francesco. Vem ska komma in med det här materialet vi har och göra bättre än vad han gör? Och där är det svårt att hitta något namn. Om man inte är inne på en del megastora då, möjligen sådär, men som ändå inte är aktuella. Så att det man kommer fram till med viss tvekan är nog att det är nog lika bra att ha kvar. Det är liksom inte handigt där det hänger. Nej, jag liksom antecknat lite kort att han är en väldigt bra tränare. Men det känns ju liksom, tappar han omklädningsrummet, om man skulle, då skulle han nog kunna ryka, om vi säger så, att med de här sämre prestationerna som vi har haft under hösten, då folk vill ju se hans huvud ryka, om vi säger så. Hade han tappat omklädningsrummet alltså helt och hållet, då hade han nog fått lämna, tror jag. Men som Monchi har varit ute och sagt, får det Francesco sparken så lämnar jag också. Men det känns liksom som att de dåliga prestationerna i höst, när vi var väldigt svaja liksom, det känns inte som att det var bara Di Francescos fel, men alltså, det känns som att hela Roma underpresterar på något sätt. Alltså truppen och Di Francesco. Och sen har vi haft några skador på superviktiga De Rossi, tycker jag i alla fall, att det saknas en ledargestalt där ute. Ja, absolut. Det är ju extremt tydligt. Kanske inte med all respekt så otroligt mycket på det delen också, men bara gör på fotbollsplan. Men det har ju saknats ett... Det är ju en klubb som drivs väldigt mycket, det är ju alla klubbar, men är extremt mycket av ett stort, varmt, pultande hjärta på plan. Och det har han varit de sista åren, gjort med en annan gubbe där. Men nu är han inte det, jag har inte varit där. Men jag läste ju om den här grejen, du också läste om att han inte träna. Ja. Familjen drog iväg någonstans, va, på någon solsemester, men han stannade kvar på Trigoria. Fan, sånt gillar man ju alltså. Ja, för fan. Nej, men som du säger själv, just vilken tränare ska komma in i så fall? Och liksom, ja, det är som, vad tycker du? Conte ryktas i aning, men liksom... Han är en duktig tränare, men det är en sån trend. Man kanske har en, två säsonger, sen måste han ut. Jag och Fredrik Ranneklöv diskuterade i senaste Calcio-TV just att han är en bra tränare och sånt, men han måste ju skeppas ut efter en, två, tre säsonger, för annars gör han mer skada än nytta. Ja. Det är ju lite så, men liksom Montella har ju ryktats en aning, och jag ser ju hellre Montella än Conte faktiskt på Roma-bänken. Ja, fast ska man göra något drastiskt så ska man göra något annorlunda. Då blir konten annorlunda. Montella är ju liksom ungefär samma. Ja. Alltså med all respekt. Det är liksom en gammal spelare, en duktig tränare. Liksom.
och haft det lite sådär i sin karriär, och så har gått lite bättre utanför Italien och så. Men ja, det är ju spännande namn, men jag hade nog hellre sett en Conte även om han hade stannat lite kortare då. Men det där med Monchi kör, att han säger att men gör ni av med honom så sticker jag med. Vet inte om det talat till hans fördel faktiskt. Nej, faktiskt inte. Han riskerar en del med det uttalandet, för det är ju inte så jävla många som sitter med Monchi-flaggor på Curva Syd direkt. Nej, exakt. Och nu vi ändå snackar lite om Monchi där, så tänkte jag vi snackar lite Mercato. Mm. Jag börjar med lite utrykten, bara tre snabba. Det är Manolas, ryktas bort. Perotti sägs ju vara intressant för Torino att köpa loss. Vet inte om det blir nu vinter eller sommar. Sen är ju Kollarov till Atletico Madrid bland annat. Och, alltså, Manolas, om vi började, tappar vi honom så... Eller sälja hela klubben. Då är det bara sälja allihop. Han var lite svajig i början, men sen har han varit i särklass den bästa, tycker jag, spelaren i Roma. Han har varit fantastiskt jävla bra alltså. Så det vore en katastrof om att sälja honom. Kollarov tycker jag också har varit ganska bra. Han har ju gått ner sig lite sen förra säsongen efter VM, tycker jag, men ändå duktig liksom. Så det där är ju, och Perotti också, för att Brona har fått spela så överdrivet mycket när Brona kommit. Det där är ju liksom en del av den nya ryggraden nästan. För fan kan inte göra så med dem. Det är, då får man ha något riktigt väldigt bra på väg in i så fall. Ja, jag har varit kritisk mot Kollar och dock. Jag har twittrat ut lite om att vi kan sälja honom, för att jag har tröttnat lite på hans... Är han slapp inte... ut eller? Vad sa du? Ser han lite slapp ut? Eller, ja, men typ du? Lite så. Men alltså, han känns lite väl bekväm, för vem har han bakom sig som jagar honom och vill ta startplats? Det är Luca Pellegrini. Som jag tycker ser intressant ut. Man är ingen startspelare hos Roma. Han fick ju starta en, två matcher under hösten i Kollar och var borta på grund av skada bland annat. Han ser inte dålig ut, men han ser inte tillräckligt bra för att kunna starta vecka ut vecka in och Champions League. Han fick ju rött kort i senaste Champions League-matchen, liksom så här juniormässigt sett. Om jag minns rätt, om han armbågar en uppe i luften, alltså efter hade fått gult kort bara några minuter innan. Och liksom sånt måste ju försvinna, med just att kolla och känns lite slapp för den som jagar hans, alltså jagar hans speltid bakom honom, det är ju Jesus i så fall. Santon möjligtvis, men Santon ser jag mer på högerkanten, ja, efter Florenzi bland annat. Han har ju gjort en del uttalanden mot fans och så också, kollar oss, som inte har låtit så jävla bra och roliga. Så att, det är ju frågan om vad han ser sig själv i förhållande till klubben liksom. Samtidigt som han gjorde väl målen av derby där och firade på ett gigantiskt sätt, så att det är liksom, men det finns, som jag är inne på, det är klart att det finns otroligt mycket mer att hämta hos honom. Men det skulle ju vara kul med någon stor värvning. Framförallt skulle det vara roligt om man fick igång några av de här stora värvningarna man har gjort då, med Schick till exempel, som alla vet om vad han har inte har gjort, och liksom att den här, det är någon psykolog eller vad fan det är som har kommit in och ska försöka styra upp det där. Ja, jag läste det att det var där psykologen hade gjort på Instagram, lagt ut någonting till och med. Ja. Nu ska jag vara så här psykolog för Patrik Schick. Ja, liksom bara jag hoppas att han pratat med varandra innan han la ut det på Instagram, för annars är det ju ganska stor grej att bara gå ut med liksom. Men han ser ju ut på plan och verkar vara en människa som kan behöva det, och det är ju inget fel i det, det är ju fantastiskt. Men han ser ju alldeles, han är ju som en fågelunge som ramlat ur sitt bo nästan varje match liksom. Ja, men... Gjorde han ett mål sist där, men han missar ju en, två, tre lägen också. Så att ja, det verkar liksom inte lossna heller. Det krävs otroligt mycket känns som att det ska lossna. Det räcker inte med att göra mål i landslaget som man gjorde ett snyggt mål här. Och det räcker inte att göra ett mål i Roma heller, för det kommer några chanser efter, och så ser han lika jävla blek och handfallen och ledsen ut. Det kändes som att han, jag har ju det bakhuvudet alltid, hans chans mot Juventus i, var det 87 eller något? Ja, fan just det, alltså jag tänkte, ja, det känns så i mitt bakhuvud att det känns som att det borde sitta hans bakhuvudet jävligt mycket, att det var liksom det tillfället, höll på att säga, den, alltså det ögonblicket som fick honom att tappa lite mark kanske, alltså kanske psykologiskt hos sig själv. Just en sån stor matchare, alltså jag tror att Dzeko, han hade satt den, inga problem. Totti hade säkert satt den, alltså 100%, det är så. Men det kan vara att det är ett stort akvarium för honom liksom. Genoa var lättare, mindre, familjärare. Roma är på ett annat sätt, och då är det kan ju vara för stort för en del helt enkelt liksom. Ja. Men då är, ja, Perotti. Men alltså Skåne kom ju in och gjorde någon snygg grej. Såg du det målet? Ja. Det var ju fantastiskt fint. Ja, men det var riktigt jäkla snyggt. Det är kul att se. Ja, det är ju en riktigt sån ung luft också, som har liksom, du vet, lite så kesakänsla. Men han har liksom tagit och gett en del. Men vi får se vad det där kan betyda för hans självförtroende. Han verkar inte ha lika stora
ramlade i fågelboksproblem som Schick har. Ska se hur kul att se vad det här målet har betytt. Han var med på den här listan där, som om det var UEFA eller FIFA eller någon som plockar fram, eller om det var någon, bara någon lista i Korea eller sport, dyra ungdomar eller något sånt där. Fan vad. Ja, men jag tänkte att Perotti ryktas ut till Torino. Det känns som Perotti har ju spelat väldigt lite under hösten. Så han har ju varit skadad. Jag vet att han la ut inlägg också. Att förlåt i stort sett, jag har varit skadad mycket av det, men jag kommer få tillbaka starkare än någonsin. Så, det här blir fint. Ja, alltså liksom det känns ut att han gillar ju verkligen klubben. Som många gör. Men känns det som, alltså börjar inte han komma igång till sin forna form, så kommer han vara svårt att ta en startplats med Kluivert och Ynder på kanterna. Och Sharavi som har varit skadad också kommer tillbaka. Jag tycker bara så där lekmannamässigt att en kille som Perotti borde spela om han är frisk. Egentligen oavsett, inte oavsett, men med de namnen du nämner så tycker jag att han borde ingå i en startelva när han är frisk och så. Men, och det är också en spelare som du är inne på, kommer han inte få en chans nu då, så kommer han se till att skaffa sig den, att få startspela i någon annan Serie A-klubb, och då kommer han dra hur mycket han älskar och gillar klubben. Och jag tror det vore synd för Roma, för jag tycker att han har varit, när han är bra så är han riktigt jävla bra och nyttig för Roma. Det har han varit även under säsonger där Roma har gått bättre än vad de har gjort nu, med bättre fler spelare på konkurrerande positioner, så har han varit en startspelare då med. Så jag fattar inte varför han, om han är frisk, inte ska starta nu. Det tycker jag vore väldigt märkligt. Ja, sen titta lite inrykten, då är det ju mittback Mancini från Atalanta, tar vi lite kort. Han tycker jag, har jag tyckt i alltså två säsonger minst, att han har varit väldigt spännande. Det känns ju som att nu hugger Juventus, Inter, Milan är sugna, vi är sugna, alla är sugna på honom efter han gjort en väldigt bra höst i Atalanta. Sen har vi Andersen från Sampdoria, också spännande. Men då ser jag hellre Mancini i stort, plus att han är italienare. Bland annat, och sen har han ändå ganska fint namn då. Mancini, men gillar man lite så. Sen har vi Dendocker från Wolverhampton. Som du snackade upp lite kort i Calcio Amore. Tror du att han skulle tillföra något större så, alltså under januarifönstret nu till Roma? Ja, det är en annorlunda typ av spelare onekligen. Så jag tror nog det skulle kunna vara bra liksom att komma in också på, för det är någonting som de inte har. Det finns, alltså i Italien finns det ju en väldigt massa typer av spelare som är ungefär bra, lika bra, några bättre än andra. Här är en, man plockar någon från en helt annan typ av fotboll, en annan typ av klubb, liga, land, du vet, Östrand Wolves liksom. Och det kan man tycka vad man vill, men det kan vara bra att få in en sån, ett sånt, en sån nyckel i det här låskåpet liksom. Men Mancini är intressant. Det som du säger är att det är många klubbar intresserade av. Men Inter har ju, som jag tycker efter Juventus i alla fall, då, den bästa backlinjen. Men Skriniar är ju, jag älskar Skriniar, tycker han är fantastisk. Juventus kommer han ju inte liksom gå in och ta med alla plats i. Milan går ju inte spela fotboll i, det är bara, det är ju helt kaos egentligen. Ja. Då är det ju bättre att komma till en klubb som Roma. Han har Cristante framför sig också där. Som kan bilda någon form av grejer som de liksom känner igen varandra. Så att, det borde vara väldigt bra om han kunde komma till Roma, tycker jag. Ja, men det känns väldigt, alltså väldigt positiv värvning i mina ögon. Men sen är det ju pris, allting, hur det nu ska lösas. Ja. Vad tycker du om Wolverhampton-värvningarna? Ja, alltså man ska inte vara sån. Nej, man ska inte vara sån så. Man gillar alltid nya spel, men sen är det ju också bredden. Alltså just stor bredd vi måste ha nu under våren. Och med spelare tillbaka från skador och lite bland annat liksom. Men det är mycket som kan hända, men det är ändå en spelare som ryktas oss. Det ryktas ju flera och sen på flera olika positioner, men det är Imonchis jobb att lösa i så fall. Och sen Di Francesco då, hur han ser på truppen. Så. Jag får ju massa frågor som du säkert kan svara bättre på, men en konkret som kommer och dyker upp i flöden så gott som varje vecka, det är ju Tottis roll i Roma. Vad gör han egentligen och vad förväntas av honom och vad vill han om något år eller två? Vad tror du han kommer göra i klubben? Nu sitter han ju på bortamatcherna och ser besvärad ut liksom. Ja, men det är väl att han har väl en sport, inte sportdirektör, man har väl en sport, ja, det finns ju ett finare ord på italienska för dem liksom. Han är ju fortfarande med utav, vad ska man säga? Men hur mycket är han med och liksom, vet man det? Nej, jag tycker det är nog ganska osagt så sett. Jag vet inte om man inte gömmer det, men man har lite skymyndan så sett att hur många, alltså vad tycker Totti om saker och sånt, för det, då kommer det målas upp i media och hos romanister, så att Totti alltså tycker och står sagt det här ska göras, men sen gör inte klubben det, alltså gör sån stor profil som Totti, exakt så stor som profil som Totti är liksom, att
skulle han säga någonting men att Palotta och honom viftar bort det liksom, då skulle det ju bli kalabalik ändå sett. Det känns ju som att alla hade ju backat Totti oavsett. Ja, såklart, det har du helt rätt i. Jag tror det är så, och han vet ju såklart om det, och därför håller han ju den där låga profilen. Men det är ju frågan om hur det går för klubben också, om det är liksom hur länge han kan hålla den låga profilen och kanske till och med kan komma in och vara liksom en bra bidragande faktor så att man kan, du vet, vända på det, att göra det att det blir bättre om man har några nycklar som han kan ha liksom, för det har han säkert, som han vet kan göra liksom. Men han kanske får göra det i smyg ett tag till. Ja, men det känns lite som att han sköter shit lite så, alltså, ja, i skuggan lite sånt, och sen ser jag jättegärna honom som huvudtränare, assisterande, alltså något sånt där, någon större roll i klubben, alltså med ansiktet utåt. För det känns ju lite som att han kan bli en Zidane 2.0 om vi säger så. Faktiskt. Jag har ju den drömbilden av Totti i framtiden, att han, ja, om man nu blir tränare, att han ska kunna liksom ja, ta Roma eller Primavera-laget så sätt. En grej som är intressant är det att tänka om man skulle kunna gå till någon annan klubb som tränare. Ja, alltså, jag har väldigt svårt allt. Alltså, ja, han är fast. Ja, nej, men det skulle nog... Nej, ja, för fan. Nej, men jag tänkte lite mercato kort att jag vill skicka en känga till Pastore. Har varit oduglig alltså. Herregud. Vad beror det på då? Han gjorde två klackmål. Som jag, ja, jag vet. Det är väl det enda han har gjort, tycker jag i Roma. Det är två klackmål, riktigt snygga dessutom. Men ja, jag vet faktiskt inte riktigt vad han startar ju inte nu. Han är ju ur truppen, har jag sett någon ersaka gång, så vet inte om det är skador eller vad det beror på. Men vad, jag vet inte heller. Jag tror inte att det är skador. Jag tror att han är för dålig, eller att det har hänt någonting annat liksom, på, du vet, på sidan av, eller att han inte är tillräckligt bra på träning, eller att han inte orkar bry sig helt enkelt. Någonting är det ju, men jag menar, är det hans fel bara, eller har han inte fått chansen, eller har han fått chansen och inte du? Ja, jag tycker han har fått chansen men inte gjort det bra. Nu går jag googlar lite snabbt på hans statistik. Jag tittar lite snabbt. Han har alltså startat 5 matcher. Han har spelat en 90 minuter match, resten har spelat 70-68. Han har blivit inbytt 5 matcher, skadad i 5 matcher, ut i bänk 4 utav 19 matcher. Så han har missat alltså en fjärdedel. Han har varit skadad en fjärdedel av alla Serie A-matcher. Ja. Och han har suttit i bänk ungefär en fjärdedel av höstens, och så har blivit inbytt en fjärdedel och spelat en fjärdedel. Ja, det är ju ett stökigt facit på många sätt faktiskt. Champions League tittar lite snabbt där. Han har spelat och startat en match, där var mot Vittoria Plesen borta. Han spelar en förlustmatch, va? Ja, han spelar 60 minuter, men alla andra Champions League-matcher har varit skadad, står det här. Så att liksom, jag vet ju när vi värvar honom att det är ju skadebenägenheten, men ja, när man tittar då, det är klart att man ska kritisera honom. Det är ju liksom en världsspelare har varit, eller en har liksom, han har ju varit fantastiskt bra. Han var i, vad fan var det, Palermo? Ja, då var han riktigt fin. Då vet ja, han körde med Cavani och... Vad heter han nu, den andra där? Köttbällen, Miccoli. Sarri. Nej, vad fan heter han? Ah, ja, som hamnar jag. De hamnar ju i Parisen i alla fall. Ja. Men det här är ju klart, det är hans fel, och han ska ju naturligtvis kritiseras för det liksom och så. Men det är också alltså, scouting-gubbarna i Roma. Och ah, men fan, vi värvar honom. Det blir bra. Ja, men jag gillar honom. Ja. Men han har inte gjort ett avtryck i Roma precis, och så som jag läser liksom, jag skulle kunna skeppa honom i januari. Jag tycker inte han tillför någonting, och jag tror inte han skulle komma göra det under våren heller. Sitter nog på en rätt stor lön med, va? Så kan man bli av med honom och slippa betala den där, så är det jävligt bra i så fall. Det är väl Kina eller något sånt där som är närmast i så fall, men... Ja, Qatar typ. Ja. Nu när du snackar upp Pastore, tänkte jag en Sonsi. Det är en spelare jag tycker har varit skitkass faktiskt. Jag vet inte om du håller med mig så, men liksom jag ser ingen storhet i honom eller någonting. Han är som jäkla legoknäckt, som jag och andra har twittrat om, alltså uttryckt honom som. Och han är inte kass, men han är ju inte bra tycker jag inte. Så han är egentligen medelmått i mina ögon. Jag analyserar 2-3 matcher, alltså till de matcher i rad då han fick starta alla, alltså, och hans positionsspel är uruselt. Och då fick jag ju påhoppet av en Sevilla-supporter där som
Då alla ut fick lite på att jag inte kan, vad ska man säga, spansk fotboll bland annat, och en sån se och sånt där, hur han är som spelare. Men tog det med en nypa salt, så för jag tycker att han spelar allt för mycket ur position anfallsmässigt. Att det Cristante går upp som han brukar kunna göra, springa in i boxen, så här box och boxspelare. Att en sån så går upp lika högt nästan, och sen brukar han halvjogga hem, och sen puff, så har det blivit 3-4 i kontringsläge bakåt, om vi säger så. Och det är väldigt kritiskt. Jag vet inte hur du ser på den värdningen, men jag är helt och hållet med. Jag har ungefär sagt samma tankar när jag ser honom spela. Och framförallt när man kan följa spelet, när man ser honom exakt inte där precis där bollen är. Så är det just precis som du säger. Sen om han var bra i Sevilla, det var han säkert, men det är ju en annan, det är en annan planet, en annan värld, en annan typ av liga, en annan typ av fotboll. Även om det är rätt nära, men ungefär som Pastore, han var ju fantastiskt bra i Palermo för några år sedan, eller gjorde massa bra säsonger i Paris och så, men nu är det här och nu i de sammanhang där det är, och då funkar det inte. Det ena behöver inte utesluta det andra. Han kan ha varit på Sevilla och dålig i Roma av olika anledningar. Liksom. Han kanske inte funkar i italienska fotbollen, som kräver helt andra typer av grejer av. Så jag håller helt med på det. Sen, vad tycker du om backlinjen förutom Manolas? Jag kan tänka sig, fan, om Manolas har haft en riktig backlinje att spela med, fattar hur bra han hade varit. För nu är det ju stökigt ibland alltså, på de här alla, du vet. Det är, han spelar 1-1 med sig själv jämt, den skäggiga argentinska ungdomen. Jag vet inte hur han är. Fazio. Ja, Fazio, tack. Ja. Tappade det där. Nej, men alltså... Han är jättebra ibland. Och ibland är han ju i samma match. Men vad fan gör han nu för något? Ja, men det känns ju som att han kan vara... Han påminner mig lite om när De Rossi fick spela mittback. Alltså, fast De Rossi tyckte jag var bra. Men alltså, han kunde vinna nickdueller, en aning med det. Men sen typ snabbheten var inte där. Men brytningssäkerheten finns där. Ja. Men just med... alltså, som du frågade om Manolas och backlinjen... Jag har ju större frågetecken på ytterbackarna. Att skulle vi ha en eller två världsytterback, som jag, man har lastat ju en världsmittback, det tycker jag verkligen att han är. Men liksom ha en eller två världsoffensiva, alltså ytterback, alltså det skulle ju se så mycket bättre ut. Florenzi gör väl bra jobb, men man tänker då, tänk om vi hade nu Maicon som vi hade i stor form. En Balsarettin var som bäst på vänster, alltså så, det hade ju sett bättre ut än vad det gör i, ja, i dagsläget i mina ögon. De orkar inte både och springa upp och springa ner, så de väljer ofta stenar då. Ja. De är inte riktigt, som du säger, de är inte riktigt tipptopp lämpade för den moderna fotbollen, när du behöver ytterbackar som kan försvara såklart, men också springa upp och ner konstant på ett Maicon-aktigt sätt liksom. Ja, sen har vi ju liksom två mittbackar som nästan aldrig får spela. Det är ju Marcano som kom gratis från Porto, som fick ett kontrakt i 2021. Om man minns rätt, har vi Jesus som inte får spela mycket heller. Men så jag tycker liksom nummer ett är Manolas och Fazio. Men det är så fort någon utav dem är skadad, speciellt om Manolas är borta, så säger, då är man ju rädd. Då känns det som att den här matchen kommer vi alltså förlora de här duellerna, forward mot mittbackar. Ibland känns det som Fazio är bättre offensivt än vad han är defensivt. Ja, ja, men och det är ingen bra känsla att ha när det gäller en back. Nej. Nej, men, nej, sen har vi ändå liksom en, vad sa du? Ja, förlåt. Ja, men vad sa du? Ja, men Robin Olsen då, måste man hinna med lite. Ja, jag tänkte precis nämna honom liksom, att just att fan vad fin han är, Olsen. Jag och Fredrik snackade om det sen, sa som också att fan, hade inte vi haft Olsen mot just Juventus eller Real Madrid i Champions League, vi hade ju släppt in 3-4 mål, 5 kanske nästan. Klockren värvning. Ja. Det är fantastiskt roligt, alltså, det var ju väldigt mycket i svensk media då. De älskar ju sina svenskar, och det är med all respekt. Och de skickar ner någon Jennifer Wegerup eller något ner till Rom, gjorde reportage fan 3 dagar i rad i Sportnytt där. De har aldrig varit med om innan han kom dit. Och det var mycket snack om att han skulle komma, och han, du vet, något sämre målvakt, och alla vet hur bra då han har varit där, som gick till Liverpool. Och så kommer han dit, och det är klockan i världen som du säger, men det var ju väldigt mycket, åtminstone någon svensk media möjligen kanske silade det, men det var ju många som bara tänkte, vad fan är det för gubbe liksom? Ja. Okej, han var ju bra mot Italien de här två matcherna och sådär för Sverige, och han verkar ju duktig, men ska han liksom ersätta den här världsmålvakten? Och det såg lite stabilt, men just hur han har vuxit in i det, han har blivit bättre och bättre hela tiden. Ja. Det gör ju så jävla mycket att man blir glad. Ja, jag kan gärna punktera alltså lite där. Stärka på det med att han blir bättre och bättre. För de första 4 matcherna ungefär, det kändes som att han hade inte fötterna, alltså de passade ju hem till honom, alltså hemåtspelen från mittbacken, ytterbacken, så här, sånt. Att det var väldigt trubbigt, just att den kommunikationen var inte där. Kommunikationen mellan de i fasta situationer kunde inte vara helt 100. Men sen efter, alltså, då känns det som att de har tuggat igång ordentligt nu.
Ja. Men något jag tyckte så svagt ut utav Romas, alltså försvarslinje och spelare, det var ju när Olsen var väldigt bra mot Juventus och allting, gjorde de här räddningarna. Det var inte en jävel som liksom bara applåderade, var bra jobbat, gick fram och så här pusha. Jag kan fan med ta och lära lite av Juventus backlinje och målvakt, hur de jobbade, framförallt i Buffon var där. När man firade att man hade räddat ett mål som om man hade gjort mål. Han blir lite isolerad ibland, det är helt riktigt. De jobbar inte riktigt som en enhet, backlinje och målvakt där. Det kan han fan bli bättre på, det har du rätt i. Jo, men den matchen, då blev jag riktigt frustrerad över det. Det är inte så, alltså, det är inte så jävla svårt att bara skrika åt målvakten. Det är en bra, en jävla idiot. Så här, fortsätt göra så, alltså vad som helst. Bara fan rädda friläge på Ronaldo, då ska man fan vara en dunk i ryggen, det minsta man kan kräva. Jo, men det är så, men alltså, det var ju fan vad dåligt om man var så tyckte utan... Alltså utav laget så sett. Han fick ju beröm alltså efteråt. Många så här. Men just då, alltså när det hände så, fan pusha varandra istället. Ja, men det är lite det som du har varit inne på under det samtalet också. Det går igen lite hur Roma har spelat hela säsongen. Du har sett lite avmätt ut, lite trött, lite du vet, baksmälla nästan över det på något jävla sätt. Men inte riktigt där. Och det här är det som du säger nu, de här bilderna man inte får se, är en del av det lite grann, där vi är nu liksom. Ja. Mitt med det jävla laget. Sista Mercato som jag tänkte nämna, det är väl egentligen Ante Koric som kom. Kom in nya. Några sa väl att han var nya Modric bland annat, men han hade bara fått spela någon enstaka match och gjort lite inhopp. Jag tittar snabbt. Han har gjort en Serie A-match 19 minuter och sen fick han spela 26 minuter Champions League och ja, jag vet inte riktigt om det var... Men litar du på Di Francesco där då? Att okej, han är inte tillräckligt bra därför spelar han inte. Jag litar på det. Eller blir du så här, vad fan får han inte spela för? Jag tror mer på... Eller jag litar på Di Francesco. Känns som Saniolo har varit betydligt bättre och vassare. Alltså sen utvecklats. Ja, exakt. Han har ju också vuxit för varje match han har spelat. Jo, men hade fan, skulle han komma in nu, Ante Koric har kommit in och gjort avtryck de här minuterna han gjorde. Alltså verkligen visa pondus och sånt. Då hade det kanske... Di Francesco liksom, ja, höjt ena ögonbrynt, men han kanske kan få chans mot Plisen borta, till exempel. Men svårt att se det, vi får se vad som händer nu, för han är ändå köpt utav oss. Han är inte inlånad med klausul, om jag minns rätt. Det är en investering och då borde han ju få några chanser till, åtminstone kan man tycka. Han är ju fortfarande bara 21 år, så mycket kan hända, men just nu så ser jag Saniolo före Lorenzo Pellegrini bland annat på den här trekartista-rollen. Han springer ju, glittackla mot, alltså glittackla Real Madrid-spelaren lite hejvilt och sånt i Champions League och sånt. Sånt gillar man ju. Ja, det gillar man verkligen. Ja. Nej, men jag tänkte om vi ska dra lite Serie A lite allmänhet så, nu när vi ska avrunda så. Jag börjar kort med typ, jag tycker det är fint att Parma är tillbaka i Serie A. De har gjort det väldigt bra. Hur fan har gjort? Jag såg några matcher där, apropå Roma-kopplingen, Gervinho där som gör sina klassikerna, springer från mitten av egen planhalva och sen dunkar in ett stolpe in i motståndarmålet på andra sidan och inte en jävel hänger med. Sådana här gillar man. Parma är fantastiskt roligt att ha sett Parma så här långt. Ja. Men de har gått hela vägen hela hösten, men jag håller med. Ja, jag hade faktiskt lägre förväntningar på dem nu inför, när jag pratade upp inför säsongen, så ville jag att Parma ska kunna hålla sig kvar i Serie A. Och kunna bygga vidare på den här fina tävlingsformen som man haft. Att man gått upp från C till B till B till A. Att liksom att kunna hålla sig kvar i Serie A och sen kunna bygga vidare på någonting och kanske bli aningen stora igen nu. Ja. Det är kul ändå med Parma tillbaka och sen. Får vi se hur... Vad säger vi om Milan då? Ja, vad vill jag säga? Jag tycker att de har ändå alltså, till prestationsmässigt sett har de tagit för mycket poäng än vad de ska. Tycker de kan se väldigt... Det var Bacci tror jag va? Som skrev att det är helt sjukt hur mycket poäng Milan har om man ser hur de spelar fotboll. Ja, men han skrev en klockren tweet om det. Alltså, kan ju inte utan till, men han skrev också liksom det att så som Milan spelar och det kan se ut alltså trubbigt. Att de ens har tagit så många poäng. Nu ligger de ju till och med före vårt Roma bland annat. Men allt beror ju på liksom hur man går och tar de här skitmatcherna, skitvinsterna. Som jag tycker ändå Roma, liksom, vad var det andra matchen i ligan? Vad var det med till Kevo? Vi kunde ju förlorat matchen där vi egentligen borde vunnit. De var jävligt frustrerade hemma och sen Olsen gjorde superräddningen 90.
just det. De är liksom sådana matcher kommer vinna. Man ska inte tappa det till 2-2 bland annat. Nej, och sen så har de gjort en del sena mål också. Romagnoli har väl gjort få sådär på övertid. De har gjort en del sådana viktiga kämpasegrar liksom på sena. Men en grej som är stökig för dem är ju den här, de har väl någon fair play-summa där som är stökig, där de sa till UEFA eller FIFA eller vilka det nu är där då, att nej, men fan, det löser vi när vi går vidare i Europa League. Ja, det skete för dem också. Ja, Fredrik diskuterade igår just att det betyder mycket för italiensk fotboll att kunna gå vidare gruppspel till Europa League och Champions League, och att det är tyvärr väldigt synd att, ja, väldigt synd att Mila skett ner sig, höll på att säga, just den sista matchen, avgörande allting, och floppar i stort sett. Och nu den de kan satsa på att göra bra avtryck i Serie A och sen troligtvis Coppa Italia som spelas nästa vecka. Jag tycker det är synd överhuvudtaget. Alltså, jag vet att det är många som har olika åsikter. Jag till skillnad möjligen från förr då, väldigt stor respekt för det att man kan inte gilla alla lag och sådär. Men om man ser det hela med Serie A i italiensk fotboll, så började ju Europa-äventyret så jävla bra. Milan gick rätt bra. Inter vann, du vet, Vendo vann hemma. Sent mot Tottenham första matchen i Champions League. Ja. Napoli vann, Roma vann. Och sen så Juventus som vanligt och går vidare. Tänk, fan, vi har fyra lag i Champions League vidare. Och klart Milan går vidare liksom i det här. Och Lazio och vad det nu var för lag där i Europa League då. Och sen så bara faller det undan och Napoli missar, inte missa, Juventus går vidare, Roma gick vidare förvisso då, men det blir ändå så här, fan, och vi är en bit efter fortfarande, och det kändes i höstas efter första gången i Champions League som att vi har kommit längre i italiensk fotboll än vad vi kanske nu vet. Vi har stått ganska långt ner i landslagsfotbollen, alla vet. Vi är på väg tillbaka, så klubblagen är på väg tillbaka nu i Europa, det kommer gå bättre, men det är längre väg att gå än man tror. Ja, det är det absolut, och jag är väldigt missnöjd då med att Inter och Napoli åkte ut såklart. Men jag tycker mer att liksom Inter, de snubblar på mållinjen. De kan ta bort en väldigt bra chans att gå vidare. Men typ Napoli tyckte att de gjorde en väldigt bra prestation. De var väl bästa trean i, alltså så här, bäst poäng trean. Alltså de hade så högst poäng, man ska säga, bland alla tre. Det är inte första gången de är i det. Det var ju något, de har ett rekord i det där, tror jag. De tog hur många poäng som helst. Vi kan inte vidare för några år sedan och sådär. Så det är en jävligt sur statistik de har där. Ja, och sen tycker jag ju, som jag även sa till Fredrik också, att de var ypperst nära på att gå vidare när Alisson gjorde en räddning som blev världens bästa räddning någonsin, eller vad det var. Stor räddning, ja. Men det tycker jag var skitsnack. Men i alla fall, liksom, de var ypperst nära i slutminuten då i matchen och kunna gå vidare. Men det är sånt som händer i fotboll. Det är det som är lite roligt. Men nu får vi se dem i Europa League, och det är fortfarande Europa. Europaspel, ja, så alltså. Jag hoppas att de kan ställa om den, att de tar liksom, visa den turneringen, den respekten i värld. För att man, även om man inte gick vidare i Champions League, når Europa League, och italienska lag har sett på det som en jävla pissturnering. Men det är det inte. Och framförallt inte för en klubb som Napoli nu då, en liga som Serie A och ett land som Italien som är en bit ner nu. I alla fall enligt italienska måttmätt. Då får man fram de här uppgifterna man nu får, om man då heter Europa League mot något sånt där ASZ-lag från Belgien eller något. Då får man fram ta det på största allvar och med stor respekt och närma sig det. Och långsamt börja arbeta sig uppåt igen. Jo, men jag är väldigt inne på det just med respekt. Vad fan, man ska inte... Alltså jag förstår lite om Napoli är en poäng bakom Juventus och de bänkar och vilar spelare en torsdag kväll när de möter. Alltså så här, alltså just Scudetto-racet att man är med, men nu känns det som att det är för långt borta för alla lag. Napoli har ju inga problem med att de kommer inte åka ut till exempel. Alltså det är så att man fan tar det på största allvar, visar respekt, alltså kunna ta de här kontinentalpengarna eller vad heter för Italien, alltså för klubben också, fan visa sig i Europa. Ja. En titel är fortfarande titel när du kommer till Europa League-final. Jag tycker det är skithäftigt. Jag har alltid gillat Europa League. Det är underdog-ligan. Ja, och jag tycker ändå, om vi kommer lite off-topic, så ändå skärmer att de ska göra ännu en mindre turnering, som de säger. Ja, Royal League. Ja, exakt. Men jag tycker det är skärmigt. Fan, vem vill inte kunna se typ... ja, vad ska jag säga, Udinese eller typ Empoli, om de kommer, alltså så, att kunna spela ute i sån liga och sitta på en extra dag i veckan. Ja, exakt. Eller Spal, eller du vet, någon sån här. Ja, inte Kiev i alla fall, usch. Nej, Kiev är för jävla tråkigt. Ja. Nej, men just så att fan, man ska ta och visa som säger, respekten att, alltså, kunna ställa upp med bästa lag i alla fall. Kunna försöka göra avtryck ute i Europa. Ja, från det är alltså, där man är just nu. Som land är betraktat när det gäller fotboll, så är man på den nivån liksom, att man behöver göra den självrannsakan hos sig själv och se, okej, vart är vi i näringskedjan? Vi är här, fan, vi måste börja göra någonting på allvar åt det här, liksom. Nej, men tänkte svenskarna lite kort i Serie A.
Vad Olsen tycker jag gör succé. Ekdal succé. Hiljemark. Ja, så jävla kul att se Albin Ekdal spela fotboll. Han gör ju inga konstiga grejer. Alltså. Han står och småtrippar på mittplan och ibland får han bollen. Och när han får den så passar han snabbt 2 meter till höger eller vänster. Så inga konstigheter. Men han startar i stort sett varje match. Ja. Han har förtroende och han har det i ett lag som går jävligt bra. Och som ligger i toppen i alla fall. Fan, vad är de? 5, 6, 7? Han ligger där strax under Roma, va? Ja, jag tror han ligger 7, 8 i alla fall. Precis, det är bara någon poäng tror jag det är skillnad. Ja, jag bluffade upp dem någon där. Men det känns som att han trivs. Alltså, vem fan vi spelar i Hamburg egentligen? Ursäkta. Jag, liksom, han ligger på ett glasbord och skiter. Liksom, det vill man inte vara med om. Alltså. Han är ju italienare den jäveln, så det är klart han ska vara där. Så det är ju fantastiskt roligt. Sen har vi ju våra Genoa-killar där som gör det ganska bra. Det är ju lite stabbigare, lite svårare där, va? Ja, nej, men jag tycker Hiljemark gör bra ifrån sig. Som jag sa till Fredrik också, vi pratade också upp när man just att jag har sett Hiljemark, han har sett dem spela högrytter eller så här i 3-5-2. Vad fan, han springer på kanter, alltså ja, inte riktigt, han slickar ju inte kanten liksom. Han springer och kämpar allt ändå liksom, det är supernyttigt spelare. Han är spelare. Ju en vän, den där killen. Han gör ju som han blir tillsagd och han gör det jävligt bra liksom. Ja, och han, även han känns som att han trivs som fan i Italien. Ja. Att jag tyckte han var fin och spännande i Palermo innan också, alltså just sånt. Ja, alltså två superkillar egentligen. Ja. Sen har vi ju då de här unga också. Svanemar var det som gick till Bologna, va? Ja, Svanberg. Svanberg, förlåt, Svanemar är en helt annan kille. Ja. Som gick till Bologna där. Max Albeck och Martin Dahlins kille där som kom väldigt ung dit, men har ju också fått spela en del. Och det är ju fan tufft och den skolan att få gå liksom under i ett Bologna med en superhypad tränare och aldrig vinna någonting. Men Jag tycker han har varit bra det jag sett. Alltså, han har varit förvånansvärt bra. För han är i stort sett haft en startplats. Ja. Nu inget jävla sjukt. Han är också väldigt ung. Va? Gammal igen, 20-22. Ja, han är som han är ett år yngre än mig, tror jag, 21. Ja. Så att, ja, det är grymt alltså. Ja, men nu såg jag att även Bologna hade dubbelvärvat. För typ en timme sen tror jag det blev lite officiellt eller två. Det var ju Roberto Soriano från Torino. Det är klart. Floppen i Torino egentligen. Jag tycker han gjorde det är sant. Bra värvning för Bologna. Och sen Nicola Sansone, det är klart. Vem sa du, förlåt? Sansone från Villarreal. Åh, oh, fan, det är ju bra ju. Han kom ju från Sassuolo, men med Sassuolo till Villarreal. Spelat ännu 3 år tror jag sen tillbaka. Shit alltså, ja, då kommer ju de brinna för att klara sig kvar här. Mm. Ja, nej, men i alla fall så jag tycker Svanberg gjort riktigt bra. Även Hellander har startat varenda match för Bologna, gjort 90 minuter förutom en då han var skadad. Och alltså jag ser gärna Bologna kvar, jag tycker de är väldigt fina. Ja, det är ett sympatiskt lag, fantastiskt sympatiskt lag på alla sätt och vis. Ja. Jag tror de kommer få det tufft, men de har ju som sagt alla svåra, Kevo och ja, några till där som kommer få det tufft, så de har ju fortfarande chansen. Ja. Intressant med de dubbelvärningar du berättade där, det sätter saker i. Då gör de någonting medan de har tid och de gör det rätta för att fan försöka lösa det liksom. Och inte bara gå och vänta och så plötsligt är det maj och slut. Liksom. Ja, exakt. Sen är ju även Marcus Rodén som går skit i Crotone just nu. Ja. Han ryktas ju till Udinese, men det har jag lite svårt att se honom på startplats. Men det känns inte som att han borde ta den chansen tycker jag ändå. Än att riskera att åka ut och åka till Serie C. Vilka klubbar vill ha en... Alltså det känns ju så lite... Ja. Då får man nog vända hem nästan och göra nytt, börja om i någon allsvensk klubb för att se om man kan få en ny chans. Så ska han hänga sig kvar, det är nog, om man får chansen ska han nog ta den och försöka och slå sig in där. Ja, det känns lite så att ha en chans, alltså gå dit, kämpa för fan för en spelplats och liksom skriva han på för 2-årskontrakt, då har han ju 2,5 år, han har ju tid att visa liksom. Ja. Och kanske därifrån, om det inte går jättebra, kanske han blir utlånad eller blir såld till alltså mindre lag. Men just nu är ju Crotone på väg till Serie C. Det är ju en bättre plattform att göra vad som helst i Udine än att åka ut med Crotone. Så har han chansen, ska han sticka oavsett egentligen. Mm. Men vad tar du med dig för som höjdpunkt under hösten så att vad som helst? Har du något så här verkligen starkt på att det här hände i höstas eller sånt som du tar med dig? Jag har några Robin Olsen-räddningar när man satt och skrek hemma. Bara för att man kände fan vad kul det här var. Att han tog dem med. Någon Ronaldo-läge mot Juventus där. Det var någon sån här riktigt sån happy moment. Då blev man såhär, fan vad gött. Dels att det var liksom mot Juventus, mot Ronaldo och att det var Robin Olsen. Så det var så många bitar som föll på plats. Liksom. Det tyckte jag var jävligt kul att se. Annars... det är ju mer med blandade känslor. Vi hinner inte gå in på alla de olika typerna av känslorna. Men att se Juventus...
massakera i stort sett allt och alla liksom, utan att egentligen anstränga sig. Det är ju, väcker många olika typer av känslor igen. Man är både imponerad, livrädd, avskräckt, fascinerad, skräckslagen. Ja, det är mycket. Och imponerad också, såklart. Det är en märklig känsla. Nej, nej, jag håller med dig helt och hållet. Det är just att Juventus, att de är så bra. Ja, men en grej som jag tycker har varit kul och bra, det var en massa snack om i början, det var det med Ronaldo till Juventus. Är det bra eller inte och vad händer? Och, men som återigen, som vi har knutit an till det vi pratade om innan där, att det är för en liga som Serie A i det tillståndet den är i, den tiden den är, så är en typ av Cristiano Ronaldo är en fokusförflytt som är jävligt nödvändig. Därför han vrider en väldigt massa miljoner blickar mot det lag och land han spelar för och i. Så av den anledningen, i det läget som i Serie A i nu, har varit för 10, 15, 20 år sedan, inte varit lika viktigt som det är nu att den här killen väljer att komma. Sen kan man tycka att han är på väg ner en massa skit, men det är ändå fortfarande en kille som har social konto som är större än hela Real Madrid på egen hand. Ja. Och han flyttar fokus dit och det är bra. Sen om det är bra att Juventus springer iväg som de gör, det är en annan sak. Men på det stora hela så tror jag att det är bra för Serie A att det blir mer fokus. Ju fler folk som upptäcker italiensk fotboll, ju bättre är det. Ja, jag har även sett alltså... alltså så att folk redan, alltså vad ska man säga, ungdomar här lokalt bland annat, alltså de har Ronaldo Juventus tröjor nu, att folk har liksom tagit, alltså tagit del och sen köpt hans tröja för, ja, bytt klubb i stort sett, alltså så här, de följer Ronaldo mer än just kanske Real Madrid om vi säger så. Och jag tog också med att det stod väldigt stor höjdpunkt att Ronaldo just skrev på för Juventus. Sen var det så bara, kommer han hålla och sånt, men han har gjort Juventus bättre i mina ögon. Jag tänkte, tänk om de inte skulle köpa honom och sen haft kvar Higuain. Jag tror inte de hade varit lika bra eller dominanta. För han leder skytteligan nu, han har ju kommit ikapp liksom. Han var ju lite halvtrubbig men liksom kommit ikapp. Visat på den stora scenen, alltså Champions League också, vilken pondusspelare det verkligen är för Juventus och deras satsning för Champions League-titeln i stort sett. Sen är de ju, som du säger, de massakrerar ligan, fan, de är obesegrade. De har förlorat en match, det var mot Young Boys i Champions League. Tyckte jag var ett fiasko i stort sett. De skulle inte förlåta matchen alla dagar i veckan. Men nu är de där. Men ja. Sen är ju som Olsen alltså stort. Stort alltså att han verkligen levererar. Det hade varit, tänk om man hade gått i Roma och gjort fiasko. Alltså varit riktigt dålig. Sen blivit bänkad och sen glömt bort. Det hade inte någon tyckt om. Det hade ju svensk media skriva snarare floppen Olsen bland annat. Och så vidare. Ja. Ska vi runda av den lite då? Det låter bra, jag tycker vi har fått med väldigt mycket nu. Gött snack bland annat. Och så kan vi ta det medan alla ser och lyssnar och bjuder in dig, Jesper, till Calcio Amore. Så kommer du upp till Stockholm från Mariestad. Så får du sitta ner och äta lunch och snacka fotboll i poddform sen. Ja, gör jag gärna. Men fortsätt framförallt det goda jobbet du gör där nu. Fan vad bra du gör det alltså. Ja, detsamma med Calcio Amore. Väldigt avslappnande att lyssna på tycker jag i alla fall. Det är väldigt... Ja, men väldigt skönt snack från din sida liksom. Det är väldigt skönt att kunna gå ut med hunden bland annat på jobbet så. Ja, bra. Ja. Tack så mycket. Nej, men på återseende då, Marcus. Ja, verkligen. Ta hand om det, Jesper, så ses vi. Detsamma, ciao. Hej.